Och då säger vi välkommen Maud Olofsson, för detta näringsminister och centerledare. Det som man vill bringa klarhet i när man ser reportaget är ju vem som egentligen visste vad. Så hur var det egentligen, informerade du statsministern om köpet av Nuon innan den här affären? Låt oss börja med vad konstitutionsutskottet säger. Dels så, jag kan konstatera att man är inte enig i sitt yttrande. Man säger att det jag har gjort för att ta fram underlag för att ge besked till Vattenfall, det har man ingen kritik emot, men man riktar kritik emot mig när det gäller att, hur dokumentationen har skett, hur gemensam beredning har skett och så vidare. Och det menar jag, det är den konstitutionella grunden för det som KU ska ägna sig åt. Den fråga du ställer, den har ingen konstitutionell koppling, därför att i mina instruktioner, de formella instruktioner som jag hade, och rätta mig efter, så är det ju så att det står ingenstans att jag ska förankra det med vare sig statsministern eller de övriga partiledarna. Fast och jag tycker det är viktigt att säga att om vi nu gör en konstitutionell prövning, då måste vi också hålla oss till vad som är konstitutionellt och inte. KU kritiserade just dig för att ärenden av större vikt måste statsrådsberedningen informeras om. Och det handlar just om informationen. Och frågan jag ställde var, informerade statsminister om köpet innan affären? Ja, men KU är konstitutionell och noga med det. Och då är jag också noga med det. Därför att det blir en helt ohållbar situation om vi pratar om andra saker än det som KU faktiskt har att granska. Och då ska man granska, vad är det för regelverk som jag har att följa? Ja, dels har jag ägardirektiv som jag måste följa. Och där stod det expansion i Europa. Det andra jag ska titta på, det är vad säger styrelsen? För det är de som fattar beslut. Vad har de för synpunkter på det här? Och sen har jag att också kolla, finns det någon oberoende som kan ge mig vägledning i vad jag ska säga till Vattenfall när de ställer frågan? Och alla de där sakerna har jag gjort. Plus att jag har ställt kontrollfrågan till Lars Westerberg som ordförande. Kommer ni att klara avkastningskraven? Och han har svarat ja på det. Det är det man kan begära. Sen kan man också begära en sak till. Och det är att det finns dokumenterat. Därför jag tycker KU har rätt när man säger att man måste kunna följa det här ärendet. Och man måste kunna följa det i dokumentationen. Och där tycker jag att det som man säger till mig då, det tar jag åt mig av. Jag tar ansvar för det. Nu, och det skulle också nu, vara riktigt. Och det har justerats, ska jag säga. Nu ställer jag frågan tredje gången. Jag tror många tittare vill veta. Informerade du statsministern om köpet innan affären? Fast jag tror inte att det är den viktigaste frågan. Men om jag tror det, vad svarar du då? Jo, men med all respekt för vad du säger, men den konstitutionella prövningen är väldigt, väldigt viktig. Om du och jag ska stå och värdera vad som är konstitutionellt och inte, det blir och liksom plockat in frågor som inte hör till den konstitutionella granskningen, då blir det här helt ohållbart. Fast det blir intressant. Förstår att det är intressant, men nu pratar vi konstitutionella frågor. Okej, vi hörde inslaget här då, att i en radiointervju förra året så sa det, jag har informerat regeringen såklart. Hur ställer du kring det? Just ja, återigen, jag kommer att svara på samma sätt. Det är inte lönt att du fortsätter att ställa frågan. Därför att om jag ska kommentera det som är den konstitutionella granskningen, då är det ju också viktigt för mig att få kommentera det som KU faktiskt säger. Både det som är positivt för mig, men också det som är kritik utav det jag har gjort. Och det har du fått göra nu. Du har svarat på det när jag har frågat en annan. Men jag kommer att fortsätta att hävda de konstitutionella frågorna, därför att det är det man måste hålla sig till. Annars blir det ogörligt. Min redaktör säger att nu är Twitter fullt av frågor från personer som vill att du svarar på just den här frågan. Var det som du sa i den här radiointervjun att du informerade Reinfeldt innan köpet? Ja, men jag ska också säga att jag har mött väldigt många människor som säger så här. Men du, jag skulle vilja veta, hur resonerade Vattenfall när de tog det här beslutet? Vad gjorde man för analys av energimarknaden? Ja. Och det som är det viktigt att komma ihåg i det här var ju att när man tog det här beslutet så såg energimarknaden helt annorlunda ut. Och det jag skulle önska nu, det är ju att vi fick en diskussion om hur får vi Vattenfall tillbaka till att bli ett lönsamt och hållbart företag? Det är inte det folk vill ha reda på nu. Jo, det som påverkar plånboken. Ja. Det är det som påverkar oss som ägare. Inte om jag har pratat med statsministern eller inte. Du säger att du tar ansvar, men du kommer hit och du svarar inte på våra frågor. Du kommer heller inte till KU när de kallar. Hur menar du att du tar ansvar? Jag menar att jag tar ansvar för de brister som man har pekat på i KU idag. Det vill säga att det finns inte tillräckligt dokumenterat så att man kan följa ärendet. Men jag konstaterar också att det som har hänt sedan den här affären, de flesta var väldigt positiva till den här affären när den gjordes. Men att energimarknaden har förändrats
katastrofalt eller väldigt mycket sedan det här skedde. Och det är klart att idag så kan man fundera över, tycker jag, med de ägardirektiv som då fanns som sa expansion i Europa, så det har gett mycket inkomster till landet. Men det har också utsatt Vattenfall för väldigt, väldigt stora risker. Och vi har kärnkraft, vi har kol, vi har gas. Och det man behöver göra nu är att titta på de nya ägardirektiven och se hur kan vi återföra Vattenfall till att bli ett värdeskapande och ett hållbart företag. Och det tror jag svenska folket nämligen vill veta. Ja, fast de vill återigen veta det du sa i radiointervjun i Ekot för ett år sedan, då du var väldigt tydlig med att du hade informerat Reinfeldt och regeringen om den här affären. Står du fast vid det? Jag kommer att säga samma svar. Hur många gånger du en fråga? Då förmodar man att du har ändrat eller att du inte vill berätta vad du tycker. Ja, du får göra din egen tolkning, men jag kommer att hålla mig till de konstitutionella frågorna eftersom det är en dag där konstitutionsutskottet lämnar sitt besked. Och det är så. Vi måste vara noga med vad konstitutionsutskottet gör och inte gör. För annars blir det en politisk prövning. Och det är ingen poäng med det, utan vi ska ha en konstitutionell prövning. Och då omfattar det mig, det omfattar alla andra statsråd som prövas och det omfattas också av KU. Men om du pratar om vikten av KU då, det som många undrar också är ju, och som Peter Eriksson sa idag, att inte du kom till KU har försvårat deras arbete. Om det nu är så viktigt, varför? Ja, man kan ha olika åsikter. Jag har mött jättemånga som säger så här, varför gick du inte till KU? Jag har mött jättemånga som också säger, det är klart du inte ska gå till KU. Så jag tror att det finns rätt många olika åsikter. Och det får man väl ha åsikter om i så fall. Det är överspelat nu. Det jag kan konstatera är att jag har svarat till KU vilket underlag jag hade. Och regeringskansliet har också svarat på massor med frågor ifrån konstitutionsutskottet. Så att jag tycker att det finns ju ett rejält underlag för att fatta beslut i de frågor som gäller konstitutionen. Fast man efterfrågade dig och de svar som du eventuellt ska kunna ge. Och Peter Eriksson säger att du har försvårat arbetet när det här är den institution som vi har för att granska statsråd. Ja. Är inte det ett problem? Jo, men institutionen ska ju granska om vi har följt regelverket. Det är en väldigt viktig distinktion. De kan inte granska om vi har tyckt saker eller om vi har liksom gjort en massa saker som är utanför det konstitutionella. Utan de ska granska den konstitutionella grunden för vårt agerande. Och det är väldigt viktigt att man håller sig till det. För annars blir det ju en allmän domstol om vad statsråd gör och inte gör. Och jag säger, jag tar på mig ansvaret för att det finns brister i detta. Och det har KU pekat på. Och det är väl bra att man lär sig. Och jag kan också meddela att en del av de bristerna är redan åtgärdade. Både av mig utan min efterträdare Peter Norman. Men du säger att du tar ansvar. Du har också sagt att i ett mejl till Aftonbladet så skriver att jag tar ansvar till skillnad från andra. Syftar det på andra som har utfrågats i KU? Nej, men jag kan tycka så här. Om man nu tittar på när vi gjorde affären för 5 år sedan, för det är ändå 5 år sedan, då var det ju väldigt få som var kritiska. Det var socialdemokrater som ställde sig upp och sa att det här var en väldigt bra affär. Sen går det 5 år och så ändras energimarknaden dramatiskt. Det drabbar E.ON, det drabbar RVE, det drabbar Vattenfall, det drabbar många stora företag som är kraftproducenter. Att då komma 5 år efteråt och säga så här, nej men nu ändrar vi oss, nu var det här en dålig affär och nu ska vi straffa hon som tog ansvaret och gav rådet till Vattenfall och ägarnas vägnar. Och då tycker jag så här att lite ordning och reda får det vara. Jag tar ansvar för att jag har handlagt ärendet och brister som finns i det. Tiden tickar på, du ska få en sista fråga. Varför berättar du inte kring det här om statsministern informerats eller inte? Jag håller mig till de konstitutionella reglerna, därför att det är det det handlar om idag. KU prövar den delen, ingenting annat. Inget i KU tvingar dig att säga vad du säger andra i den här studion. Men tack så mycket, Maud Olofsson. Tack så mycket.